tillbaka till Magnus vlogg. Där filmar jag när jag ska hem från skolan och inte ner för till skolan. För jag glömde filma då. Vi kollar tentor inför massprovet. Hur känns det? Ja, det känns nog fett bra. Vad är siktet för betyg? Starkt det. Vad är ditt bästa matteminne? Bästa matteminne? Jag har man ett sånt. Vad är din starkaste sida? Ja, det är väl att... När det kommer till matte? Ja. Då är det väl att jag kan summa. Vem är Lisas konkurrent? Alexandra Al... Skojar du? Är det bara för att han är dyssen? Sluta. Det får vi vara som dålig. Hur känns ditt matteprovet? Det känns lite så här jobbigt alltså. Men räddningen är här. Vänta. Vad är ditt bästa matteminne? Hur många är klar det provet? Ja, och det har inte jag minne av, för det fick ju inte jag. Vem är din största konkurrent ikväll? Säg mitt namn. Jag? det är den här kompadren. Varför säger ingen Alexander? Jag trodde hon var smartast i klassen. Nej, men han var smörast genom allting. Alltså, okej, vilken är din starka sida inom matte 1b? Alltså, vad är du bäst på? Är det ekvationer? Svaret saknas. Lösning finns inte. Ja. Adam sa summa. Är något du är bra på? Ja, summan är så jävla lätt alltså. Taskigt, jag trodde jag var bra på någonting. Och så bara... Okej, så här efter provet. Hur känns det nu då? Ja, det känns fett bra. Nu har du fått veta med andra har svarat. Jag vet att jag har alla rätt. Så lät inte alla plus. Alltså jag tror det. Shit, alltså vem är jag? Klockan är 16.30. Uff, från förskolan. Jag är på väg hem nu, men jag har kopplat extra spanska. Alltså så jävla stolt av mig själv. Matprov gick bra och bästa jag. Nu är helg. Ingen skitbra värld, men jag är glad att det är regn, inte snö i alla fall. Jag pallar inte mer snö. Nu är det bra med det. Jag vet inte riktigt hur mycket det blir lite vlogg idag. Vi får se, för jag ska inte på träning, för jag mår lite illa typ. Jag mår ganska illa. Och så här, jag får ont i huvudet as mycket och så här, känner mig allmänt konstig typ. Som är tisdags efter matchen. Jag berättade det i vloggen som kom ut i torsdags. Som var filmad i tisdags. Att jag mådde lite illa och så. Och det håller fortfarande kvar liksom. Men fan, det har inte försvunnit än. Jag vet inte fan liksom. Men jag ska inte på min träning idag. Vi får se vad jag gör. Jag kanske ska vara med Hedda och Sisti. Nu är jag bara tänkt på att komma hem på skolan. Jag hade med mig så här huvudvärkstabletter och allting för att klara av dagen. Men they weren't used. So that's nice. Här är även två elever för en dag idag. Mikael och Patricia. Trevliga tjejer. Apropå elever för en dag. Om ni går som elever för en dag på min skola. Så kan ni gå in på en hemsida. Så går jag på så här Östergymnasiet typ. Och så kan man på en sida stå det så här elever för en dag. Och kan man till och med välja att gå med just mig. Man kan bara skriva in det på så här, i slutet av formuläret och så fyller namn och så här, vilken skola man går på, vilken kommun och sånt där. Och i slutet av formuläret då kan man skriva in, eller då skriver man in om man vill gå med någon eller om man har något speciellt önskemål vilken dag eller något sånt där. Om man inte har något speciellt önskemål vilken dag så bestämmer vi två det sen personligen på sms eller så. Men du förstår, så om man är intresserad och vill gå med mig så är det bara och önska mig. Det är väl skitkul. Det är två som har gjort det så att jag, eller fyra till och med, så jag är skittaggad. Två par liksom. Nu är jag hem från skolan och min familj har precis åkt in till stan för att käka middag och sen gå på teater. Men jag följer inte med för jag tror jag skulle ha träning ikväll och för jag tycker inte teater är skitkul. Men jag ska inte träna för jag är ju sjuk, eller inte sjuk men alltså så jävla krasslig bara. Inte 100%. Aj jävlar, ännu mindre 100% nu, alltså hela benet i bordet. I alla fall, jag tänkte bara såhär, vi har massa bröd hemma men jag tänkte stå och baka bröd. Och på hela Sverige bakar att det går rätt fort. Eller de på hela Sverige bakar gjorde de det på 2 timmar. Så det borde ju gå att göra. Ja, ni kan säga, varför bakar du inte på något såhär? Jag har kladdkakor upp, men jag håller på såhär och äter nyttigt nu. Eller inte äter nyttigt, men såhär undviker så att massa socker och sånt. Ni är så bara, bröd inte nyttigt. Vad fan är du dum eller? Ja, men det är nyttigt en kladdkaka. Så att, yeah! Nu ska jag kolla upp receptet. Och så kör vi! Och det blir en scones istället för det är mycket enklare tydligen. Jag tänker blanda grahamsmjöl och varmt med för att få ett alltså, nyttigt resultat. Enligt de på hälsa i baka så blir det lite bättre och mer smaker och sådär.
7,5 deciliter, lite salt, bakpulver, råsocker. Här, vi kör. Nu håller vi på att blanda de torra och de vattniga ingredienserna. Och kolla här, kylskåpet. Alltså, det är så jävla sjukt, pappa. Han vill ju bara ut och vara erbjuden. Här är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Philadelphia-ostar. 2 exakt lön, alltså här, massa ägg. Flora, jag är lite flora förut. Alltså han handlar bara för erbjuden. Väldigt mörkt, jag fick avbryta brödbakningen lite för Therese glömde sin vattenflaska på träningen typ 2 veckor sedan, så hon har skadat runt och där eller något. Och imorgon ska de ju på SM, jag kan inte mer för jag är sjuk. Så jag och Tasha åt han nu är, där är han. Ska gå till bussen och lämna den här till Korre som åker bussen förbi mig till Therese. Typ jag på in i bilen och åka dit och såhär flytta ner dem liksom. Vad tror du Tasha? När kommer bussen egentligen? Är det nu? Woho, bussen! Nu är kom. Tack! Varsågod, hejdå! Kom bussen. Oj, förlåt! Alltså kom nu. Kom! Kom, Oven. Off she goes, Kåre och Alfred! Okej, nu är jag hemma igen. Och tänk inte fortsätta med bullbaket, det var inte händer med sådana här. Jag känner att det kanske inte är så bra heller olja på mig. Vi hade ingen bak på papper, men man kan hälla lite olja på händerna. Så det blir så lättare och mer smooth. Det blir lite härligt ändå. En riktig bullbagare. Vad ska man säga? Hela Sverige bakar, change my life. Jag tänkte inte ta en massa avokador så här, för att det var ingen kvar. Men jag öppnade dem och båda två så övermogna och typ helt bruna. Så att det blir lite så här mini-mozzarella. Äpplen och gurka. Och så rolig jag inte bara baka, eller laga bak med jag. Verkligen så kreativ. Här har vi 2 av 9 scones som det blev då. Så. Jag tror jag skulle ha haft ägg på istället för olja. Och sen tror jag att jag skulle inte ha på, jag hade på så här. Fläkten, alltså en ugn inställning, fläkten och sen lite såhär, alltså på toppen, den skulle liksom shine bright. Men jag vet fan, det var så bra, jag vet inte. I'm ready to try, väldigt skinka, väldigt ost, och smör och ost. Ja, let's go. Någon vet ut kanske bara, förhoppningsvis, bara wow Michelle, du är verkligen så bra på det här. Något det inte är så här bra på sin min svaghet, det är ju fan att baga mat. Alltså jag fick typ såhär, hur tänker jag när jag gjorde såhär. Jag fick liksom se hemkunskap, men det var för att jag presterade bra på proven. Inte på det praktiska liksom. Men jag är bra på att sätta kläder. Det är jag inte helt, jag sätter alltid min tvätt, alltså bara för att det är så snabbare. Om man lägger sin tvätt i tvättkorgen i badrummet, då tar det liksom en vecka och får en tvättad känns som. Jag tvättar den själv så får jag klara på 2 timmar, så att jag blir glad för mina kläder själv. I alla fall om det är såhär bråttom, det är bara såhär några random strumpor som inte spelar roll ifall de försvinner eller ifall de finns kvar. Då kan de lägga den där korgen hur länge som helst, men ni förstår. Däremot någon som är bra på att laga mat och tvätta, det är fan Hedda, oh shit. Vilken begåvning. Kommer hem till henne, så gör vi såhär hummer. Och vad är det, hummerpasta typ. Det var gott. Hon är bra hon. Ja, nu ska jag hålla på och käka här. Jag vet inte om det här kan man äta eller om det är som man slänger, men... Hej Tasha! Jag vet inte om du får äta ost. Skinka får äta, men jag får inte ge en bit vid bordet. Jaja. Nu ska jag käka lite här och kolla någon serie, kanske bara ta det lugnt. Alltså imorgon ska jag vara domare klockan 8.30 första matchen, så att jag måste liksom vara där. Vad blir det? Astidigt. Usch! Jag låg bara och kollade på Gossip Girl när Claudia kikade, ja nu finns inte med här, att jag var med på Gröna Lunds hemsida, kolla. Här har de kommit upp bara de 3 konserterna som kommer till Gröna nästa år, bland annat Hovet kommer den 5
i femte. Och det är det jag skulle visa. Alltså det är så jävla mäktigt. Som du vet så har jag sett hovet några gånger. Bland annat på Ung. Och That's My Bed. Du kan också klicka på den för att se vad för typ av musik de har. Jag är som att live på rock. Det här är en big video ju. Det roliga är att man inte kan se att det står alltså, mitt namn någonstans. Jag får ju min cred med den om man tar den. Alltså, va? Det är lite så här att de bara tar mig lite. Alltså, det står ju inte någonstans att det här är jag. Förstår ni? Här ser man Tobias Torvid. Här ser man att det är någon slags gravintervju. Men den här är liksom... Det är en privat video. De har liksom bara tagit min video. Alltså, de vet jag tar den, absolut. Om de skrev till mitt namn. Men... Nu så har de bara tagit ut den. Alltså förlåt, de tar ju cred för min video. Men ja, min sida av CH-vet. 55 till 8 på stora scenen. That's the place to be. Det är så jag tar konserter. Alltså kan det bara vinter, du vet, försvinna. Och det kan bli summer and concert time again.